På dagen för slutspelet om svenska mästerskapet i bandy var Stockholm utsatt för invasion från de båda finallagens hemstäder, Bollnäs och Örebro. Extratågen lossade sina laster som sedan på olika vägar sökte sig upp mot stadion. Trots att Stockholm inte direkt var engagerat i drabbningen gick huvudstadsborna också man ur huset. Stadion väntade publikrekord och fick det också. Cirka 28 000 personer trängdes i sinom tid på läktarna och i snödrivorna kring planen. Bollnäs och Örebro-turisterna sörjde för att det blev liv i luckan. Det senare hade särdeles anledning till glädje eftersom Örebro tog ledningen med 2-0. Örebroaren, 400-meterslöparen och trumpetaren Wolfbrandt leder triumffanfar. Men hejsan, här reducerar Bollnäs till 2-1 genom högerinnen Wikman. Bollnäs går till förnyad attack mot Ekberg i Örebromålet. Halvvägs i andra halvleken utjämnar Bollnäs. 2-2 och uppror på läktarna. Nu är det spännande igen. Men bara 2 minuter före full tid avgör Bollnäs bataljen till sin fördel. Centern Andersson får fullträff på en passning. 3-2, svenska bandymästare Bollnäs gymnastik- och idrottsförening. För första gången i dess historia förresten. Örebroarna ser inte muntra ut, men bollnäsarna låter mer än gärna fotoveteranen Teddy ordna för porträttering. Segern är berg. Men ni ska inte tro för det ni andra att de är borta i Röste inte. Här kommer en röst ifrån Röste som tillhör Gösta Snoddas Nordgren. Välkommen Snoddas. Det vill säga centerhalven i Bollnäs bandylag som blev svenska mästare i fjol. Just det, ja. Ja, och det var det stolt för. Ja. Den dagen när ni fick åka till SM-finalen på stadion då det är 27 000 människor och en sån där riktig folkfest där. Det var väl en riktig dag för dig, Snoddas? Ja, det måste man ju säga att det var. Ja, spännande. Kul. Ja. Trevligt, det bästa som någonsin har hänt det kanske. Ja, det var det ju förstås. Men det var ju en nackdel och det var ju att... Vi måste ha fin kostym på sig. Och det var man inte van vid alldeles. Hur då menar du? Ja, man behöver ju inte ha det hemma precis, jämt inte. Men när man ska till Stockholm så måste man ju faktiskt ha det. Alltså du menar en kavaj och byxor i samma tyg ungefär och ser snygg och prydlig ut? Just det, ja. Tycker du inte om det? Ja, det brukar du inte ha det annars? Det är lite ovant förstås. Men man måste ju ha lika som de andra pojkarna. Ja. Brukar du aldrig ha det annars? Nej, det är högst sällan. Ja, hänt någon gång? Ja, det har vi. Men... Jag var ung en gång för länge sedan, en flottare med färg. Alla jenter var som vaxet i min famn. I alla torp, i alla byar hade jag en liten vän. Ifrån Norderås till skiljet ner vid berg. Hadderian, haddera, hadderian, haddera. Ifrån Norderås till skiljet ner vid berg.